Oh, how thick. Annelle, put some in there. Put some in there. Yeah. Han värmar upp sig. Han och hans knä. Bra målvakt. Mamma, mamma, kom in! Glömde du? Ta hans. Shot. Nej. Åh, oh, fint. Nu kan det bli mål, jag kan filma till. Thank you.
hade varit. Det var många där. Jag kunde passa. Palle. Alltså, varför har du gjort det nära? Ja, nu. En gång till. Nej, men det är rätt först.